Hej allesammans och välkomna till den största empty som jag någonsin har gjort på min kanal. Jag har en jättestor säck här med mitt skönhetsskräp som jag tänkte gå igenom med er. Men den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Apotek Hjärtat och deras Apolosophy Active Plus. För er som inte vet vad detta är, Apolosophy är Apotek Hjärtats egna märke. Och de har släppt en ny range utav hudvårdsprodukter som heter Active Plus. Och det är ett superprisvärt svenskt tillverkat veganskt märke som verkligen fungerar. Det är aktiva ingredienser i de här och de är bevisat aktiva, vilket helt enkelt betyder att det är verkligen, det funkar verkligen. De har jättemycket aktiva produkter som retinol, vitamin C, BHA. De är, vad heter det, dermatologiskt testade, de är oparfumerade, de är tillverkade i Sverige och som jag sa tidigare så är de också veganska. Och jag älskar att tipsa om riktigt billig men effektiv hudvård för er. Och det är något som jag får frågan om extremt mycket, ofta i de här videorna också, där vi pratar mycket om hudvård och så i förbifarten. Så jag tänkte prata lite om de grejerna som är med i min hudvårdsrutin. Nu ska vi se, nu har jag rucklat ihop dem lite. Det första tycker jag är deras kräm. Alla de här produkterna är länkade under videon och jag tycker att ni ska klicka in och kolla, för priserna är unbelievable. Och Apotek Hjärtat skickar ju över hela Sverige, det finns i butik etc. Så himla trevligt. Det här är i alla fall Active Plus Care och Barrier Face Cream. Älskar den här, det är en ganska lätt kräm men som verkligen jobbar med hudbarriären. Jag älskar den, jag tycker att den är super effektiv för min hud. Sedan har de ju då alla dessa aktiva serum på olika vis. Och jag tänker att jag kan prata om dem allihopa. Men de har bland annat vitamin C-serum som man jobbar mycket med hudtonen och pigmenteringar och sånt. Sedan har vi deras vitamin E-serum och den jobbar mycket mot tidigt föråldrade torrhetsrynkor och så. Du har retinoiden och retinoiden är ju samlingsnamnet för, nej, retinol är samlingsnamnet för olika retinoider. Och det här är helt enkelt själva retinolen i den här då, är retinyl palmitate. Jag kan inte uttala det helt säkert men jag länkar den nere, först kan du givetvis titta då. Men retinoler eller retinoider är ju en anti-aging serum. Sedan har ni ju ett superfavorit hos mig och det är Caffeine Eye Serum. Har det dagtid för att puffa bort ögonen lite, se till att jobba, det stimulerar underögonen väldigt bra så att det inte, jag inte ser trött och påsig ut. Fantastiskt ögonserum, älskar, och den brukar jag ha under en ögonkräm. De har också en riktigt populär produkt, eller vad jag tror kommer bli en riktigt populär produkt, för det är en sån typ av produkt som ni efterfrågar väldigt mycket, och det är Hydro, nu ska vi se om jag kan säga det här rätt, du vet, uttal på saker, Hydroxy Acid Peeling Mask, och den har AHA, BHA och PHA. Och det här är alltså en ganska stark exfolierande mask, superpopulär, alltså den här typen av produkt är superpopulärt och exfolierar väldigt mycket. Kom ihåg att använda solskydd alltid, men extra noga när ni exfolierar huden på det här sättet. Sedan har ni lite mer av mina favoriter, peptidserumet som verkligen jobbar på djupet för att motverka rynkor och fina linjer men också återfukta ordentligt, stärker hudbarriären, ger en mjukare hud etc. Älskar peptider, det pratar jag ofta om, och det här serumet är nog min absoluta favoritprodukt ifrån hela ranget. Jag älskar att jobba med hudbarriären och de här två ihop har varit helt fantastiska, alltså Care och Barrier Face Cream och peptidserumet. Snacka om en härlig kombination, speciellt här års när våran hudbarriär är lite kompromissad på grund av väderomslaget och så. Ett bra hyaluronic acid serum. Hyaluronic acid serum behöver inte vara dyrt för att funka. Ingen av de här sakerna är dåliga, alla är härliga, superfina i kvalitet allting, och en bra hyaluronic acid är svårslaget. Jag gillar den här för att den har den här typiska konsistensen, nu ska vi se så jag får upp lite. Det här är nya flaskor bara för att jag vill visa er fräscha flaskor. Men det här är alltså, det är ett lite tjockare serum som är lite mer som, ja, men det är lite tjockare, lite flötigare konsistensen som sjunker in jättefort. Och jag gillar den konsistensen lite för att jag kan tycka att lite vattrigt, ett lite för vattnigt hyaluronic acid serum är inte så jättehärligt på min hud. Och sen har vi det sista som är niacinamid serumet. Och för er som inte vet vad niacinamid är, så jobbar det jättemycket med precis de sakerna vi har pratat om innan, återfuktning, stärka huden och så. Men niacinamid är mer en sån otroligt multifunktionell ingrediens. Och det är helt enkelt, det hjälper till mot att
hålla huden, vad ska man säga, elastisk och smidig. Och det gör också att porer upplevs mindre, håller bort orenheter, fukt som sagt, håller huden, eller hudbarriären kompakt. Och massor mer saker. Niacinamid är en otroligt intressant ingrediens som jag tror att de flesta skulle gynnas av att ha i sin rutin. Och jag brukar använda den främst på porområdet, alltså näsa, kinder och lite runt min haka typ. Och de här ihop, som sagt, det här finns någonting för alla. Om ni är sugna på att läsa mer om en specifik produkt eller är sugna på dem generellt, så lova bara att kika ner här nere. Jag kommer ha länkat allting till Apotek Hjärtat. Och som sagt, ett bra serum, det är svårslaget, det är typ det, alltså serumet är ju det mest aktiva i din hudvårdsrutin, det som faktiskt kommer att göra störst skillnad. Och det är så kul när man kan få ner priserna så här, speciellt när det är svensktillverkat, veganskt. Alltså det är så himla mycket kul. Så kika in på det, hörni. Glöm inte bort att klicka på länkarna liksom och gå in på dem. Nu tänker jag att vi hoppar in i min empties. Okej, så som sagt, jag är sjukt imponerad av de där serumen, men nu ska vi faktiskt prata om det som jag har hunnit tagit slut. Och det är väldigt länge sedan jag gjorde en empties. Det har inte blivit så med alla kalendrar och sådär. Jag har tagit slut på ganska mycket saker. Jag har börjat testa de här. Det här är Korean Skincare ABC Skin, och det är sheet mask. Jag tyckte jättemycket om det här. Det är en hydrogel mask. Trevlig, jag gillar den väldigt mycket. Jag har några stycken till. Jag gillar också att det är som en tvåpiece. Alltså den sitter både på överdelen och underdelen. Har redan köpt fler faktiskt och tycker jättemycket om. Jag har även några fler såna här också, men jag har inte sparat dem här i min lilla låda för den har varit tvärfull. Jag har också tagit slut på lite sminkservetter som jag mest använder för att ta bort typ swatches och om du åker lite under ögonen och sådär. De här funkar jättebra, typ 10 spänn på Ullared. Jag har en liten säck här som jag tänker slänga saker i för att det är så mycket här. Jag har också gått igenom en stor glow tonic. Det här är alltså en 5% glycolic acid. Och jag älskar ju att pila ansiktet med någon typ av, alltså en sån här exfoliering som ligger kvar på huden. Det här är ett ansiktsvatten som är ganska milt. Och jag älskar glycolic acid. Så jag tycker jättemycket om den här. Jag har gått igenom oändligt många såna här flaskor genom tiderna. Jag vet inte, alltså det brukar vara med nästan varje empties. Jag tycker jättemycket om dem. Jag tycker de är jättebra. Nu har jag gått över till lite starkare grejer. Men jag älskar fortfarande den här och skulle 100% kunna tänka mig att köpa igen. Vi slänger den här i min lilla låda. Sen har jag gått igenom lite fransar. Och det kommer säkert lite fler här. Men det är väl kanske ingen hemlighet att några av mina favoriter är ifrån Your Lashes. Jag har på mig de här idag. De blåa är från Your Lashes. Jag kommer inte ihåg exakt vad de heter nu. Men det här är... alltså, ofta så tar fransarna slut relativt samtidigt. För jag roterar dem tills de går sönder. Och brukar de gå sönder allihopa samtidigt. Inte alltid det logiska kanske. Men nice, jag älskar Your Lashes när jag vill ha såna här. Det här är ändå de minsta av mina favoriter ifrån Your Lashes. Alltså de blåa, de här är lite mer, lite större. Men jag gillar verkligen kvaliteten. Jag gillar verkligen att de är ganska dramatiska och väldigt effektfulla. So I love them, they are really nice. Jag tar slut på en The Multimasking All-in-One Mist. Alltså anledningen till varför den här emptiesen är så extremt stor, det är för att när jag öppnar kalendern på det här sättet och inte spelar in vanlig content så jättemycket, då blir det ju också så att jag hinner gå igenom saker för att jag behöver inte tänka på att byta ut saker och så, utan jag kan använda saker tills de är slut. Så jag har verkligen jobbat på att få komma igenom lite, men jag gillar den här jättemycket. Det är en multitasking mask, det står så här att den är, alltså man sprider i det håret efter tvätt, det är det jag har gjort. Och detangling, conditioning, antifrizz, heat protective och shine enhancing. Jag har använt den mest just för det här, det sista liksom, värmeskydd givetvis och sen lyster och mjukhet. Och jag tycker att den har funkat bra utan att tynga ner mitt hår eller min hårbotten på något vis. Så jag skulle absolut kunna tänka mig att köpa den här igen. Jag tycker också att den luktar helt fantastiskt gott, verkligen. Jag gillar också misten, nu, ja det är ju alltid lite kvar du vet när man håller på så här, men men den luktar jättebra. Jag gillar allting med den här. Jag har ingenting negativt att säga. Jag har lite under eye mask ifrån Beauty Act. Kanon. Och Call It A Night ifrån Foreo har ju också en sån här grej som jag alltid pratar om jättemycket. Det här är alltså till min Foreo UFO. Ni vet den här verktyget som jag brukar använda på min Instagram. Jättebra alternativ båda två. Jag tycker jättemycket om dem. Och det här är en typisk sån grej som jag alltid har hemma. Det är väldigt mycket favoriter i den här. För att jag har gått igenom ganska mycket som har varit lite så här halvslut. Nytt, eller Unites hårspray har jag redan köpt ett nytt. Det här är mitt ultimata favorit
hårspray of all time. Det är helt vansinnigt bra, eller ja, vansinnigt bra. Och den jag har beställt har faktiskt kommit idag. So I'm very excited. Och den heter alltså Go 365 Air Spray. Och det här är en 3-in-1 spray, soft, medium och stronghold. Och i den här, om ni tittar här, så tror jag kanske att ni ser, så är det liksom hur mycket man vill ha. Low, medium eller high. Och jag har den på, medium. Så att jag tycker att det räcker alldeles utmärkt. Jag har ju ofta den här typen av frisyr och det håller mina lockar jättefina. Jag älskar den. Just nu håller jag dock på att testa den här. Det här är Ida Weiss Soft Finish Hairspray. Så so that's nice. Sen har jag gått igenom mitt favorit shampoo balsam ifrån Davines. Det här är ju deras Oy shampoo. Och det här är så bra. Så bra. Jag älskar de här. Det här är typ det bästa som har hänt mitt hår. Jag tror kanske att jag har lite mer hårgrejer här i. För att som sagt, jag har försökt att gå igenom mycket nu den här hösten. När jag ändå inte har spelat in så mycket content förutom kalendrarna. Och jag älskar de här. Alltså jag har redan beställt en ny. Och jag har redan pratat om det här. Jag har hyllat de här hundratals gånger känns det som på min Instagram, men alltså de här är så bra. Min hårbotten och mitt hår samtidigt har aldrig mått så bra av de här. Nu har jag använt någonting annat i typ lite mer än en vecka för att de här har varit slutsålda överallt för att jag har rekommenderat dem. Och min hårbotten är redan kaos. Så älskar de här, har beställt nya. Would die. Jag har tagit slut på ett hårspray till. Det här är Osis Plus ifrån Schwarzkopf. Jag tycker att det här är bra. Men det är inte min absoluta favorit, utan jag tycker bättre om Unite. Jag gjorde slut på den här nu då, när Uniten hade varit slut en liten sväng. Nej, men jag tycker att det är bra. Jag bara tycker att mitt hår blir lite crunchy av det här. Dock så är det väldigt effektivt, det får lockarna att hålla. I mitt fall då så sprayar jag ofta när jag har lockat håret som idag. Men det får mina lockar att hålla jättebra, men inte mer än så. Jag har en duschtvål, det här är The Body Shop's Adratic Peony Body Wash. Det här är alltså en duschkräm ifrån The Body Shop. Och det är deras Peony. Och den luktar jättegott ifrån spa-grejen. Men jag håller på att gå igenom alla mina Body Shop-produkter sedan jag slutade jobba på Body Shop. Och har inga planer på att köpa nya. Jag har också gjort slut på några värmeskydd. Jag tror till och med att jag har en till här i, men det kommer kanske. För att jag har haft så många som har varit halvöppnade. Det här är Ida Weiss Heat Protection och det här är Elvos Heat Protection. Jag älskar båda, eller alltså båda funkar jättebra. Och jag kan inte riktigt säga vad, jag skulle inte kunna märka skillnad, för det här är den jag använder just nu. Och det här är när jag har blött hår. När jag har torrt hår och lockar om det och sånt, då använder jag typ hellre en sån här som är typ som en mist. Så att inte håret blir blött men ändå skyddat. Jag märker typ inte vilken, alltså jag märker inte skillnaden på de här förutom doften. Vilken, alltså de ger samma resultat. Den stora skillnaden är att håret tynger ner ganska mycket om du använder de här på torrt hår tycker jag. Alltså om du återapplicerar det några dagar innan du duschar liksom. Det gör inte Maria Nilas variant. Men båda är jättebra, så om du brukar ha värmeskydd och ställa ditt hår mest när det är blött, då är de här två jättebra alternativ. Men jag föredrar ändå som sagt de här. Den här är typ strax slut, men jag sparar lite. Men nu håller jag på att testa Indie Beauties. Det här är liksom som, de är som, åh nej, den är typ slut. Vänta, jag kan visa på Indie Beauties. Alltså den kommer ut som ett hårspray typ. Och jag har verkligen tyckt om den här sista kanske veckan eller en och en halv som jag har använt dem, men det kommer. Jag har slut på lite rengöringar. Det här är Elemis Pro Collagen Cleansing Balm. En av marknadens bästa rengöringsbalm tycker jag. Jag tycker att de är jättetrevliga. Men. Jag tycker att det här är lite för dyrt. Det finns bättre cleansing, eller det finns lika bra cleansing balms för ett billigare pris. Det här är ett jättebra cleansing balm. Men jag tycker att du får samma resultat av till exempel Indie Beauties eller alltså så, i en mycket billigare prisgrej. Med det sagt så gillar jag verkligen Elemis. Generellt så brukar Elemis produkter funka väldigt bra för mig. Jag har dock lite svårt för doften. Jag kan tycka ibland att det är lite mycket. I'm just saying. Jag har en rengöring som nästan är slut, ser ni. Jag har haft, jag har kämpat för att komma igenom den här, ska jag säga. Jag har tvingat Fredrik att använda den och så. Det här är Youth to the People, deras superfood cleanser. Den här säger alla är så bra, det är en glasflaska. Alla bara wow, it's the best ever. Men alltså jag gillade inte den här. Jag tyckte att den var lite strippande. Alltså att jag fnösade till det lite. Och nej, men jag gillar helt enkelt inte. Jag vill ha en snällare rengöring som är, ja, mindre strippande helt enkelt. Jag vill inte känna mig torr och stram, och det tycker jag att den här blir. Och den är kanske mer framtagen för en oljigare eller kombinerad hudtyp. Och har du det så kanske du skulle gilla den här. Men för mig
så är det inte en favorit. Inte alls faktiskt. Det här däremot är det. Det här är Sunday Riley's Ceramic Slip Cleanser. Det här är en väldigt snäll rengöring. Den är lite fetare i konsistensen men lämnar ingen hinna på huden. Det är en kräm cleanser så den det är en kräm cleanser så den är liksom inte den löddrar liksom inte. Lite grann emulerar den med vatten men väldigt lite. Väldigt väldigt snäll, väldigt väldigt bra, dock väldigt väldigt dyr. Jag har köpt en ny sån här som jag inte har börjat öppna än för att jag vet att jag älskar den och det är alltid skönt för mig att veta att jag har en eller två av allting som jag vet att jag älskar ifall att jag testar saker. Ungefär som nu när jag har gjort det här testet med Active Plus. För jag har testat dem ganska länge liksom inför den här rekommendationen eller recensionen eller samarbetet. Och det tar liksom, vad ska man säga, alltså det tar lite. Jag vill alltid, om jag testar ett nytt vitamin C-serum till exempel och så märker jag direkt, jag gillar inte det, då tycker jag det är bra att gå över till ett vitamin C-serum som jag tycker om. Och de här grejerna är jättebra, men det är just inför sådana här test som jag alltid vill ha sådana. Och just nu håller jag på att testa några nya rengöringar och den här älskar jag, älskar att ha den hemma. Så I will try it. Favoritdeon, det här är Rexona. Jag har köpt en ny också i samma paket som den här kom idag. Älskar de här. De här är så jävla bra. Det är alltså en, vanligtvis då så snurrar man här och så kommer det upp lite kräm liksom i den här. Nu ser min rätt äcklig ut, förlåt mig. Men de här är så bra. Det här är bättre än ett stick och bättre än flytande. Det är mitt absoluta favorit. Och om ni har hört mig prata i de här videorna innan så är jag otroligt känslig i underarmarna. Och kan inte använda vad som helst. I cannot. Men den här har inte irriterat mig någonting. Luktar lite grann men inte så starkt så att jag kan ha den till allting. Och den lämnar inga fläckar, ingenting på kläderna. Men jag är helt torr och doftar inget illa. Så jag älskar den här. Jag kommer inte att köpa några andra. Jag kommer inte, så länge den här funkar för mig så har jag svårt att tro att jag kommer testa någonting annat. För den här är fenomenalt bra. Så jävla bra, verkligen. Oj, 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 alltså vi har så långt kvar i den här. Torrschampo ifrån Living Proof. Älskar. Alltså älskar, jag har också köpt en stor i samma paket som den här. En av den största storleken. Jag har gått igenom 3 eller 4 sådana här i den här storleken nu. Det ligger säkert fler här i och gör det så behöver vi inte prata om det dubbelt. Men jag älskar den här. Det här måste vara en av marknadens bästa torrschampon alltså. Så jävla bra. Nej men alltså, när jag frågade er vilka era favoritprodukter är, då är alltså torrschampo, då är den här överdrivet i topp. Ni vet ju det. Oh, it's nice. Åh, nu rev jag lite saker. Det här vet jag finns på Apotek Hjärtat. För ja, det har funnits med i tidigare samarbeten som jag gjort med dem. Alltså jag älskar Soap & Glory's produkter. Och den här serien som heter Call of Fruity är en av mina absolut ultimata favoritkrämer. Eller dofter på krämer till kroppen. Helt jädrans vansinnigt, vansinnigt god. Precis som den låter så är den väldigt fruktig men söt. Men ändå frisk på något vis. Jag älskar den. Jag har gått igenom flera saker. Men jag vet inte om det var den här omgången eller någon annan. Men jag gillar den. Hårprodukter, det har jag mer. Det här är Dreamcoat Supernatural Spray. Och den här har jag ju här i fullstorlek. Jag har ju pratat om den också 1000 gånger. Jag har bara tagit ut på en sån här liten. Och den kommer jag, den här förpackningen kommer jag nog att ha kvar och fylla över typ när jag reser och så. Men det här är en av marknadens bästa och mest unika produkter. Det är en, vad ska man säga, en glansspray och också antifrizz och gör håret jättemjukt och super goisy. Jag älskar den här. Skulle kunna använda den här för alltid. Antagligen kommer jag göra det. En del saker fastnar hos mig och jag kommer aldrig sluta använda dem. Det här är en sån grej. Jag har lite Olaplex grejer. Oljan rensar jag ut för att jag använder den inte. Och det var ingen i min närhet som ville ha. Och den här får jag inte ut det sista i. Förpackningen är tyvärr inte optimal. Men det här är Bond Smoothern ifrån Olaplex. Och vill ni veta vad jag tycker om Olaplex produkterna så finns det en full recension på min YouTube-kanal. När jag använde dem i 6 månader eller mer. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var jag hade. 6 månader var målet men jag använde dem längre. Så that's it. Sen har jag lite mer rengöringar. Och som sagt, jag har alltså, det är inte så att jag har gått igenom de här från start, sen förra MT sen, utan det här har ju liksom varit halvfulla saker som jag har fokuserat på. En av mina favoritrengöringar genom tiderna är ju Tash, deras Tash Sisterhood, deras cleanser. Ganska fet, den känns lite som aloe vera, alltså det är en ganska hög
andel aloe vera i den, och den känns som aloe vera i konsistensen. Den har återfuktande grejer i sig, den har salicylic acid för att vara djuprengörande. Supertrevlig. Älskar denna. Skulle också definitivt, jag tror att jag har en backup av den här. Annars så kommer jag definitivt runda tillbaka den här någon gång liksom. Jag har ett SPF 30 mousse ifrån Skin City som jag tyckte var okej. Ingen favorit. Om jag vill ha mousseform till ansiktet så så skulle jag använda Evis. It's not a favorite. Jag har en Foamer 15 från Dermasutic. Det är också en rengöring. Och det här är en djuprengörande rengöring som har 15% glycolic acid. Alltså ingenting för den svagsinnade. Det finns mildare varianter än den här som jag brukar använda på typ hakan eller näsan och sånt när jag har ordentligt orena perioder. Skittrevlig. Det kommer ut som ett mousse. Men starka grejer. Absolut starka. Jag har lite mascara från X-Lash, eyeliner från X-Lash. Bra, ingenting mer än så. Jag tyckte att de var bra, jag gillade mascaran. Men jag älskade inte mascaran. Oh, nu ska vi se här, jag ska bara lägga bort lite. Jag älskade inte mascaran, men jag tyckte om den. Den separerar fint och jo, men jag skulle nog inte säga att jag inte älskade den. Jag har använt den jättemycket, jag tyckte jättemycket om den. Samma sak med eyelinern. Jag tyckte att den torkade ut ganska fort. Ja, nu var den igång lite igen, men den har väl kanske legat ner så här länge, men bra, absolut, jag tog tvungen att sätta mig skönare, absolut bra, men ganska dyra för vad det är, eller? Åh, jag har så mycket grejer kvar den här. Vi har en liten Brazilian Bam Bam Cream ifrån Sol de Janeiro, jag älskar den här, har den i full storlek hemma. Jag brukar som sagt spara alla såna här små grejer och ha när jag reser, och det har jag ju gjort lite grann i sommar i alla fall. Sen har jag en rengöring till som är från IS Clinical Cleansing Complex. Jättedyr produkt, den är inte riktigt slut som ni ser. Eller jag tror kanske att ni ser det. Jag tyckte inte att det här var någonting speciellt. Men jag tycker att den är ganska lik i konsistensen med Tash. Och då föredrar jag Tash alla dagar i veckan. Rengöringsmusset ifrån Hiccup Doc tyckte jag jättemycket om. Och det tycker jag är tydligt, för den här släpptes ju ändå i somras. Och jag har redan gjort slut på den. Jag har haft den faktiskt i duschen och tyckte att den funkar jättebra. Och jag brukar prata om att man inte ska tvätta ansiktet i duschen. Det har mina hudterapeuter sagt till mig alla år, och det är helt enkelt för att det sliter ganska mycket. När det är så mycket värme och så mycket vatten redan på ansiktet, så ska man liksom inte vara där och gnugga för mycket. Men jag gillar den här jättemycket. Det här tycker jag är en av de bästa produkterna ifrån Hiccup nu när jag testat dem över tid faktiskt. Jag har lite mer sheet masks, eller såna här ansiktsgrejer, och sen har jag en sheet mask härifrån Lyko, det är deras Glow Boost by Lyko Hydrogel Face Mask Golden. Jag tyckte att den här var bra, ingenting speciellt, men bra, och jag kände mig återfuktad. Men det var liksom ingenting, det var inget wow, wee, woo, utan den var okej liksom. Sen har jag gått igenom några stycken såna här, det här är ju Akos Kano Plus Moisturizing Body Spray, de här har jag också pratat om i samband med såna här typer av samarbeten många gånger. Jag älskar den här, jag tycker att det är ett jättebra alternativ, och den är väldigt väldigt lätt att dosera. Perfekt om man har väldigt torr hud, eksem, atopiska eksem, psoriasis och så. Men jag har hittat nya favoriter som jag tycker om bättre, och de har ju pratat om i förbifarten tidigare, bland annat itchy och så, och jag är jättenöjd med dem. Så att den här är jättebra. Men jag har hittat nya favoriter. Dock skulle jag när som helst rekommendera den här till alla som har torr hud. Det här är en av mina mest använda cleansers genom tiderna, och det här är den enorma storleken på 300 ml. Man behöver väldigt lite av den här. Det här är Intensive Moisture Cleanser ifrån Dermalogica. Kommer ut som en vit kräm, tänk lotion till kroppen konsistens. Och tvättar ansiktet så snällt men så effektivt. En av de bästa cleanserna på marknaden. Om man har mycket problem med de här sakerna som jag pratade innan, när vi pratade om barriärkrämen och peptiderna till exempel, jag var tvungen att hitta rätt serum. När jag pratade om de här så pratade jag om att om man har skadad hudbarriär eller har mycket problem med väderomslaget och sånt ute och gillar de här typen av produkter, då kommer man att gilla den här typen av produkter som en återfuktande rengöring, för det jobbar mycket med lipidbarriären och så i huden. Jag har en texturizing spray från Moroccan Oil som jag tycker om, men det är inte min ultimata favorit. Jag tycker om den mycket, men jag har några som jag hellre använder faktiskt, och det är till exempel Texturiza från Unite eller Amikas volume spray. De är lite liknande, men jag gillar dem bättre. Jag har också Ole Henriksens Fat Glow Facial. Den här älskar jag. Det här är PHA.
Och det här är en väldigt, väldigt mild men extremt effektiv exfolierande ansiktsmask helt enkelt. Men den är bra, vad ska jag säga, den är jättebra. Jag vet inte om jag tycker att, om jag gör då, bara för att vi pratar om det här samarbetet, vi ska se här bara om jag hittar rätt flaska framför mig. Spontant så tycker jag att de här gör väldigt liknande saker, alltså jag kan inte uttala det här ordet, Hydroxy Acid Peeling Masken ifrån Active Plus då från Apollosophy, som också är ett jättesvårt ord, för det har jag suttit här. Den här kostar liksom en bråkdel av den här och du kommer få många, många fler användningar. Och även om det är lite olika typer av produkt så är de funkar lika bra. Jag får samma resultat men det är stor skillnad i utförande liksom. Så I would prefer that one actually. Jag har lite Lush grejer, ganska mycket sådana faktiskt. Jag har en liten body lotion i Coconut Snow. Jag gillar produkten men inte doften så mycket. Sedan har jag Lime Bounty body butter, gillade samma sak där. Jag gillade body butter jättemycket men doften, alltså doften är härlig men jag gillade inte hur den låg på min hud. När jag bara doftar på den så här så tycker jag att den luktar jättegott, men när den hamnar på min hud så är den lite sur typ, så jag gillar inte den så jättemycket. Det här dock är en kroppslotion i Once Upon a Time. Ja, den här luktar helt makalös, men inte som Call of Fruity, den är magisk. Det är i alla fall munter lime och siciliansk citron. Jag gillar den. Och konsistensen på de här är jättehärliga. Men jag tenderar ju att använda den här typen av moisturizer mycket mer eftersom jag behöver återfukta på ett annat sätt och stärka min hudbarriär på ett annat sätt än vad bara lukta gott gör. Här har jag en till sån torrschampo ifrån Living Proof. Jag har säkert någon mer här någonstans som jag har tagit slut på men som inte, ja men ni fattar, som inte har hamnat här i liksom. Junos oljan ifrån Sandy Riley har jag också tagit slut på, eller nästan, det är lite kvar ser jag. Men den är supertrevlig, det är en återfuktande olja som verkligen mjukgör och låser in fukt. Älskar att använda efter till exempel en sån här kräm på kvällen liksom, så låser jag gärna in det. Eller för extra glow på morgonen. Jag har några saker kvar, jag har en Liquid Hydration ifrån Geek and Gorgeous. Och det är typ som ett ansiktsvatten kan man väl säga, som man klappar in, perfekt i kombination med typ ett hyaluronic acid serum eller så. Supertrevlig, väldigt rinnig. Den här har jag älskat, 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 jag har redan köpt en ny. Sedan har jag tagit slut på en liten Laneige lip sleeping mask. Och det här var i grapefruit doften Jag har flera såna här, ganska många såna här faktiskt igång. Men grapefruiten, den har jag verkligen gillat, den har vi använt här hemma väldigt mycket. Gärna i kombination med en läppskrubb, och det här är Watermelon Scrub från Lush, som jag också har tagit slut på. Jag har gjort slut på ett fransserum till, det är avskavt liksom det här, men det är Mealash fransserum som jag använt tidigare. De säljer inte det här längre, och sen började de sälja det igen, och nu vet jag inte riktigt hur det ser ut, men jag har hoppat över till Rapid Lash nu, som jag har använt nästan en förpackning av och tycker jättemycket om. Jag ska visa era mina fransar för er någon dag, även här på YouTube, men jag brukar visa det på Instagram. Sedan har jag de sista grejerna här. Nu ska vi se här om vi kan få upp alla de sista. Vi har Pat McGrath mascara, det här är Dark Star. Den var jättebra, jag tyckte om den. Annars så tar den liksom inte slut här hemma. Men inte för prislappen. Alltså jag skulle inte betala prislappen igen. Jag har en brow soap, den ser fett nasty ut men slut i alla fall. Det är Catrice Full och Fluffy. Och den här är super super trevlig och jättebillig, typ 40 spänn. Det är en liten brow soap, väldigt smidig förpackning och ja, jag gillar den. Jag har en retinol ifrån Dermaceutics som jag pratat om många gånger. Det här är min favoritretinol, men det är ganska länge sedan jag tagit slut på den här och jag har använt slut, nu är det här en ny flaska, men jag har använt nästan en hel flaska utav den här retinoidserumet ifrån Active Plus och jag tycker att den är minst lika bra. Jag tycker jättemycket om den. Med det sagt så måste jag ju fortsätta använda den här över ganska lång period av tid för att verkligen se skillnaden, men jag tyckte om den, men annars har det här varit min favorit ifrån Dermaceutic. Jag har en ceramidkräm ifrån RNW som ni redan vet att jag älskar, har pratat också om tusen gånger. Jag har också gått igenom flera såna här genom åren. Supertrevlig, I like it. Acacias 24 hour repair cream. Det här är den som jag tog slut sist innan jag började använda den här, och den här är som sagt nästan använt en förpackning av innan jag öppnade den nya inför videon här nu då. Men jag tycker jättemycket om den, Acacias grejer är fenomenalt, fenomenalt bra.
verkligen älskar. Väldigt bra för en känslig hud. Men som sagt, jag har verkligen tyckt om Active Plusen. Och sen är det SkinCeuticals, deras SPF 50. Som jag också tycker jättemycket om. Men, SPF:en är lite för dyr. Jag använder så mycket solskydd att jag... Alltså man går igenom dem så himla fort liksom. Och då blir det inte alltid värt det. Och det var det som jag tänkte visa er idag. När det kommer till Emtis i alla fall. Och jag hoppas att ni har tyckt att det var kul. Jag vet att ni är många som har frågat om Emtis. Och jag vet att det är jättemycket saker hemma hos mig som börjar ta slut igen. Så det kommer kanske en till innan året är slut faktiskt. För att jag vet att det kommer hopa sig här i dagarna. När som helst. För jag jobbar på en hel del produkter. Men jag vill verkligen slå ett extra slag för produkterna från Active Plus, ifrån Apollosophy. Det är ett så svårt ord att säga, hörni. Men de här är otroligt prisvärda. Fantastiskt bra, jag är jättenöjd med dem. Jag älskar förpackningarna. Jag tycker att det är väl valda ingredienser som de har valt att fokusera på. Och det finns någonting för allas hud. Problem eller hudconcerns som man vill kika på. Och jag kommer länka allting här nedanför. Glöm inte bort att klicka in på länken och läs om de produkterna som ni är sugna på. De är som sagt extremt billiga och finns exklusivt hos Apotek Hjärtat. Så att jag hoppas att ni är jättetaggade på de här. Det är som sagt veganskt, svenskt tillverkat. Alla bra grejerna. Så att jag hoppas att ni kikar på de här produkterna. Tack för att du tittade på dagens video. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!